Ja, Noel, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Stort tack. Varför blev det en flytt till Djurgården till slut? Hur stor och fin klubben är, men också hur stort supporterskapet är och allting runt omkring och hur familjär klubben är, vad jag fått höra och fått känna av. Så att det är det. Ja, det gick ganska fort. Berätta, när hörde du om intresset från Djurgården? Det första intresset hörde jag om kanske för 2 veckor sedan. Och sen blev det mer konkret den här veckan och sen har det gått väldigt fort. Och nu är vi här, så att det är jättekul. Ja, precis. Hur känns det? Vi sa det lite innan där också, att det är mycket, mycket på en gång och det är liksom mycket som ska göras här innan det är klart. Har du hunnit landa lite grann? Det är träning imorgon redan. Ja, lite har man hunnit landa. Det har varit mycket telefonsamtal fram och tillbaka och resor mellan Örebro och Stockholm, men det är jättekul att vara på plats nu och kunna få dra igång och träffa grabbarna imorgon och träna, så att det längtar jag till. Precis, du får byta stad då. Hur känns den biten, den sociala biten, att byta Örebro mot Stockholm? Det ska bli kul, en större stad, det händer mer grejer och sen har man varit i Stockholm mycket, man har spelat mycket i Stockholm annars när man var yngre, så att det ska bli jättekul och det är nära Örebro, så att det är ingen större omställning. Precis, och det finns ju lite kopplingar mellan Djurgården och Örebro. Kevin Walker spelar i Örebro och Elias Barsom, nu även Kalle Holmberg där. Ni har kanske inte träffats jättemycket, men har du pratat med Elias och Kevin då framförallt inför det här? Ja, jag pratade lite med Kevin igår framförallt. Så att jag frågade lite om hur det var och sånt där och han hade bara positiva saker att säga om Djurgården, så att det är jättekul. För de som inte känner till dig så bra som fotbollsspelare då, kan du beskriva dig själv lite grann, dina egenskaper? Jag skulle säga att jag är en anfallare, men som har kvaliteter för att kunna spela på de flesta offensiva positionerna. En bra vänsterfot och är kvick och jobbar väldigt hårt. Har du hunnit prata något med tränarna och sådär? Det mesta snacket har gått med Bosse och Peter, men jag har träffat Hugo. Så vi har pratat och diskuterat och vi har tittat lite på mig och hur jag ska passa in i Djurgården, så att det har känts jättebra. Så kommer du ju hit direkt från Kaknäs, du var ute och träffat fysteamet och den biten. Hur kändes det och vad gjorde ni där ute? Jag gjorde en liten medicinsk undersökning och kände på mig och var inne lite i gymmet och tittade. Så att det var jätteproffsig miljö och det är en helt underbar miljö ute på Kaknäs där och det kommer bli otroligt kul att ha sin arbetsplats där. Så att det var bara bra känslor. Precis, så det är första träningen i måndag och träffa hela laget och sådär. Och målet är att du finns med i truppen redan till måndag mot Malmö FF. Hur ska det bli? Det ska bli jättekul. Man har nästan inte hunnit landa i alla nya intryck och allting. Men så fort man kliver ut på planen imorgon så kommer man att inse att det här är ens nya hem och ens nya arbetsplats. Så att det kommer bli jättekul. Om jag är aktuell för att vara med i truppen på måndag så gäller det bara att ladda om och så. Så att det kommer bli jättekul och jag kommer ha 100% fokus på den uppgiften i så fall. Stort tack och återigen varmt välkommen till Djurgården. Tack så mycket.